Spenat och linser är en fin kombination, både i smak och konsistens. Dessutom är de båda riktigt nyttiga, näringsrika och fulla med fibrer. Det finns många olika linsorter. Här passar de riktigt små pyjlinserna bra, eller de ännu mindre svarta, så kallade belugalinserna. De kokar inte så lätt sönder som andra linser. Och så är de så små att de slinker ner även i ovana linsätare av bara farten. Den här krämiga röran serverar vi gärna till små biffar, grillad kyckling eller till fina stekta fiskfiléer. Till det här så behöver vi cirka 200 gram tinad fryst eller färsk bladspenat, cirka 1,5 deciliter pyjlinser, kallas även ibland för delikatesslinser i affären, eller belugalinser, en liten hackad gul lök, 2 hackade vitlöksklyftor, 1 matsked fransk senap, 2 matskedar riven färsk pepparrot eller cirka 1 matsked på tub, 1 deciliter vispgrädde, olivolja, salt och peppar. Koka linserna enligt anvisningarna på paketet. Det tar cirka 15 minuter. Fräs löken i några minuter i olivoljan. Tillsätt vitlöken och fräs lite till. Lägg ner spenaten och rör runt. Häll på grädden och fortsätt att röra lite till. Låt koka upp och späd med lite vatten om det behövs. Det ska vara en krämig konsistens. Låt koka några minuter. Häll i de kokta linserna och senapen. Smaka av med salt och peppar. Och tillsätt slutligen den rivna pepparroten. Rör runt väl.